Ja men visst Rickard, 4 miljoner kronor ska hitta hem till sina nya ägare idag. 2 miljoner till ett vinnande postnummer och ytterligare 2 miljoner kronor till en vinnande postkod. Och vinnarna i dagens drömcontainer hittar vi i postnummer 1, 8, 7, 7, 3. Så det är alltså i Täby som vi hittar dagens vinnare. Stort grattis! Men vi har ju ytterligare 2 miljoner kronor som ska ut till grannarna i den vinnande postkoden. Och den... den hittar vi här inne. Ska vi ta och kolla efter? Jag tycker det. Ta-da! Den vinnande postkoden är alltså PH. Så vi säger stort grattis till er alla grannar som får vara med och dela på dessa ytterligare 2 miljoner kronor. Nu tycker jag vi tar och ringer upp några. Ja. Men hallå där. Hej. Hej Gunilla. Känner du igen mig? Såklart jag gör. Vad skönt att höra. För idag är du en vinnare i drömcontainern. Är det sant? Ja! Du har 13 lotter. Och det innebär... ja. 588 809 kronor. Nej! Jo. Jag svimmar. Och det innebär att du vinner... 135 879 kronor. Åh, oh, jäklar. Ja. Alltså, ni har typ ihop vunnit 500 000. Ja, där. Ja, vad kul. Drömcontainern tömd för den här veckan. Säger stort grattis till alla vinnare i Täby. Men redan nästa vecka så är den påfylld med 4 nya miljoner. Och var den hamnar då? Ja, det kanske blir i ditt postnummer. Hej då!